Tjena YouTube! Välkommen till en helt ny video av min kanal. Idag ska vi bara prata lite om vad som har hänt idag. Ja, som precis innan vi startade så spottade han ut sitt tuggummi på golvet. Jag skulle försöka blåsa en bubbla. Jag gör det igen. Vänta, planen. Han gått ut igen. Sen äter jag det igen. Hallå, men vänta. Vi har ätit kräftskiva idag. Det var gott. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, Sen har vi ätit... Okej, men... Sen har vi ätit lite godis. Och sen spelade vi fotboll och då hände det här. Han hoppade upp på bollen, Louis. Och ramlade. Ja. Så nu... Och vi har spelat lite Ultimate Team och Rivals. Och vad heter det? När vi spelar FIFA så kommer hans tvillingar och bara, får vi spela och ta godis? Och jag bara, nej, jag tror... Nej, vi är lite för unga. Ja. Vad heter det? Och vi har kollat på Blackburn Rovers. Och de... Det är jättedåligt. De förlorade. De ledde med 1-0. Sen gjorde de straffmål i sista sekunden. Hallå. Sen så gjorde de, eller i sista minuten. Okej, Sen i sista sekunden gjorde de mål. Vi har satt telefonen på bordet. Jag ska hoppa nu. Och sen upp på soffan så är de... Åh, chilla! Ska jag också göra det? Jag gjorde det. Jag hoppade upp och gjorde en backflip. Ja, jag ska också göra det. Men bara, akta så jag inte spiller något. Han dricker lite Pepsi. Pepsi Max, det ger mig max fart. Subscribe for I eat you. Okej, vänta. Och vad heter det? Vi gjorde crossbar challenge. Ja. Men vi behöver... Jag vann kanske då. Jo,